kunder är ju nästan en av fundamentet i om du ska ha företag. För företag handlar ju om att det finns någon människa eller något annat företag på andra sidan som är beredd att betala för det du gör. Och då är ju frågan liksom, hur kan du hitta de kunderna? Och det är klart att det är det vi kallar för marknadsföring. Så det kan du ju även googla på det uttrycket, det namnet på Google. Va? Du måste ju fundera på vad, helst kanske på armlängds avstånd. Det är ju lite dumt kanske att hitta kunder i New York för det är dyra resor dit för dig. Va? Börja och se i ditt närområde, i stadsdelen, i stan. Var kan du hitta en grupp med människor som gillar det du gör? Och ta till exempel då, ska du klippa gräset på villatomter till exempel? Ja, det är klart, då blir det ju husägare, folk som äger hus och har trädgårdar och gräsmattor som blir dina kunder. Kanske du har det på cykelavstånd från där du bor då. Och så kan du dela ut ett flygblad. Hej, jag heter... Och ditt namn där, jag kan klippa ditt gräs, det kostar sätta kronor, mejla eller ring mig på detta numret. Och sen handlar det väl också om att fundera på vad finns kunder som verkligen funkar för mig bäst. Det kan ju vara det där att det ska vara ett område som är nära där du bor så du lätt kan ta det till kunden. Men det kan också vara det att det ska vara ett område med mycket kunder där just de har behov av dig. Jag menar, är det små trädgårdar kanske det behovet inte finns? Är det folk som är lite yngre och klipper själv? Det kan ju vara så att det är äldre som inte orkar eller barnfamiljer som inte hinner. Så man får fundera på försöka ringa in den här så kallade målgruppen. Var de finns någonstans. Sen kan jag tycka också att man kan ju prova sig fram också. Du delar ut flygblad i ett område först och så utvärderar du det. Du ser vad som händer inom en vecka. Och biter inte det händer ingenting där, ja då får du fundera på, ska jag höra med någon kompis, kan jag justera budskapet i det här reklambladet, är det någonting som missas som gör att det inte biter? Eller så använder du din hemsida, din LinkedIn, fast det gäller ju att nå ut också till målgrupper, eller just det finns ju också sådana här i villaområden eller stadsdelar, vi i Kolltorp till exempel, Facebook, där man slänger ut fråga, hej, finns det någon ledig lägenhet eller sånt där, då kan man också slänga ut en fråga som, hej, jag håller på att forma mitt sommarjobb och jag hade tänkt att göra det här, finns det någon som är intresserad och prata vidare med mig? Inte om du använder typ egenanställning, alltså typ konvoj, det vill säga, för där kan du ju fakturera direkt via dem då behöver du inte ha något företag, utan det är ju de som är företaget och så fakturerar de, tar in pengarna, betalar skatt och moms och avgifter och sånt där, kommunalskatt, och sen så skickar arbetsgivaravgifter och så skickar de ut en lön till dig när den kunden har betalat. Så det är gö enkelt faktiskt att ta det den vägen. Och om du har en rådgivning oss här på Companion så kan vi snacka vidare just om det här med egenanställning och starta sommarjobb och hur du kan marknadsföra dig.